Hej och välkommen! Att plugga på universitetet, det är ju en helt fantastisk resa, eller hur? Men vi vet ju också att det kan vara, riktigt tufft ibland. Så i den här genomgången, då ska vi faktiskt knäcka koden till en av de allra viktigaste resurserna för att du ska lyckas. Pedagogiskt stöd. Tänk på det som en personlig verktygslåda, du vet, som är gjord för att ge alla exakt samma chans att nå hela vägen. Ja, det här citatet, det kändes så betyngande. Istället för att det skulle vara roligt att studera. Känner du igen den där känslan? Att allt liksom bara blir för mycket? Du är verkligen inte ensam. Det är en otroligt vanlig känsla. Och en mentor vid Malmö universitet satte verkligen huvudet på spiken. Särskilt om man har en funktionsnedsättning, då kan ju starten kännas som en rejäl uppförsbacke. Men, och det här är viktigt, det är precis därför det här stödet finns. Det finns hjälp. Okej, så här ser vår lilla resa ut idag. Vi börjar med att prata om den där överväldigande starten. Sen kikar vi på stödet som faktiskt gör skillnad. Vem har då rätt till det här stödet? Och vad exakt kan man få för hjälp? Självklart går vi igenom hur du ansöker. Och till sist, hur du knäcker koden till just dina studier. Häng med! Ja, en överväldigande start. Det är ju precis det vi pratar om. Att bara erkänna att det är en utmaning. Kanske en ny stad, helt nya krav, ett helt annat sätt att plugga på. Man kan absolut känna sig överväldigad. Och det är okej. Men det får ju inte ta över det som är hela poängen. Att det faktiskt ska vara kul att lära sig nya saker. Men okej, hur stor skillnad gör det här stödet i praktiken då? Alltså på riktigt. Istället för att jag bara står här och pratar så tycker jag vi ska lyssna på några studenter från Malmö universitet som faktiskt har använt det här. De har vänt sina utmaningar till styrkor. Hör här till exempel Felicia som pluggar till socialpedagog. För henne var det en enda grej som förändrade allt. Talböcker. Som hon säger, det har varit till jättestor hjälp för hennes läs- och skrivsvårigheter. Plötsligt, tack vare en tjänst som heter Legimus, kunde hon ta till sig all kurslitteratur precis som alla andra. Tänk vilken skillnad! Och Erik som pluggar till grundlärare, han sätter verkligen fingret på vad det här handlar om. Det han säger är ju att anpassningarna gör att hans funktionsnedsättning inte blir ett hinder. Han kan prestera utifrån sin kunskap och det är ju precis det som är hela poängen, eller hur? Att spelplanen blir rättvis så att det är vad du kan som räknas, inte vad som står i vägen. Okej, det här låter ju toppen. Men den stora frågan är ju, vem är det då som har rätt till det här stödet? Låt oss dyka ner i reglerna. All right. Det allra viktigaste ordet här är varaktig funktionsnedsättning. Vad betyder det då? Jo, i praktiken och enligt lagen så betyder det en begränsning som du har haft eller som man tror att du kommer ha i minst ett halvår. Så, vi pratar alltså inte om att du bryter benet och är borta i några veckor. Det här är något mer långvarigt. Och det här begreppet, det täcker in ganska mycket. Som du ser här, allt från dyslexi och läs- och skrivsvårigheter till neuropsykiatriska funktionsnedsättningar som ADHD och autism. Men det stannar inte där. Det kan också handla om psykisk ohälsa, till exempel borderline, eller olika kroniska sjukdomar som fibromyalgi. Det som är den gemensamma nämnaren för allt det här är att du måste ha ett intyg. Ett papper som förklarar exakt hur din situation påverkar just dina studier. Okej, så ponera att du har rätt till stöd. Vad kan man få då? Vad finns det egentligen i den här berömda verktygslådan? Låt oss ta en titt på vad som erbjuds på Malmö universitet. Här har vi en bra överblick. Det är uppdelat i lite olika kategorier. Vi har till exempel anpassad examination. Det kan ju vara klassiken förlängd tid på tentan eller att få sitta i en mindre sal eller använda en dator. Sen har vi studiestöd som anteckningshjälp, guld värt, eller talböcker. Under personligt stöd hittar vi mentorer som kan hjälpa dig med planering och struktur. Eller att tolka vad läraren egentligen menar med en uppgift. Och såklart tekniska hjälpmedel som diktafoner om du vill spela in föreläsningar. Det finns alltså en hel del att välja på. Och nu, lyssna noga. För det här är nog det viktigaste tipset i hela den här genomgången. Universitetet självt säger, ansök direkt när du blir antagen. Vänta inte. Även om du tänker, jag är inte säker på om jag behöver det här. Tänk på det som en försäkring. Det är så mycket bättre att ha ett beslut klart i handen så att hjälpen finns där den dagen du faktiskt känner att du behöver den. Då slipper du stressa med det mitt i en tuff kurs. Okej, dags för
Det praktiska, hur gör man då? Hur ansöker man? Jo, allt sker via ett nationellt system som heter NICE. Det är samma system som de flesta högskolor och universitet i Sverige använder, så det är ganska standardiserat. Visst, den officiella guiden har 7 steg, men ärligt talat, vi kan koka ner det till 4 enkla grejer. 1. Du loggar in i NICE. 2. Du laddar upp ditt intyg, det där viktiga pappret vi pratade om. 3. Du beskriver med egna ord vilka svårigheter du har. Och 4. Du kollar igenom allt och klickar på skicka. Klart! Det är faktiskt inte så krångligt som det kan låta. Och igen, nyckeln till att allt det här ska gå smidigt, det är ditt intyg. Det måste komma från legitimerad personal, typ en läkare, psykolog eller logoped. Och det absolut viktigaste är att det inte bara står vad du har för diagnos, utan hur den påverkar just dina studier. Det är den informationen samordnaren använder för att avgöra vilket stöd som passar bäst för dig. Så, vad händer sen då när du har skickat in? Jo, då tar en samordnare på universitetet vid. Den personen går igenom din ansökan och ditt intyg och fattar ett beslut. Det här beslutet får du i ett dokument som kallas NICE-besked. Det är helt enkelt ditt bevis på vilket stöd du har rätt till. Du får ett mejl när allt är klart med själva beskedet och information om hur du kommer igång. Okej, då börjar vi närma oss slutet. Låt oss knyta ihop säcken. Vi började ju med den där tunga, betungande känslan. Så hur går man från den till en studietid som faktiskt känns meningsfull och rolig? Och här är svaret så perfekt formulerat av mentorn igen. Men när man väl har knäckt koden så är det så roligt. Det är ju det som är målet. Att använda stödet som en nyckel. En nyckel för att låsa upp din egen potential och hitta tillbaka till glädjen i att lära sig. Det är precis den känslan vi vill att du ska ha. Så, om du bara ska ta med dig en enda sak härifrån idag, låt det vara det här. Var proaktiv. Vänta inte tills du kör fast. Sök stöd i tid. Kom ihåg, det finns där av en anledning. För att du ska ha samma chans som alla andra att klara dina studier och nå dina drömmar.